Alltså, det är en fantastisk musikal med enorma låtar. Hon sjunger en sång som heter I Dreamed a Dream, som har fångat mig faktiskt långt tid innan jag fick förfrågan. Men det är ju från franska revolutionen. De har det väldigt tufft. Och Fantine, som är min roll, hon kämpar med sitt barn att överleva. Fabriksarbetare, och blir sjuk och dör. Och hennes barn blir omhändertagen av Jean Valjean, som är huvudrollsinnehavaren. Så man får följa då Cosette, hennes lilla dotter, och hela historien om vad som händer med han som har tagit hand om henne. Och sen kommer jag tillbaka. Jag får en känsla av liksom hopp mitt i det här kriget, så att säga. Och ljust också. Den tar tag väldigt starkt. Den är allvarlig, men den är vacker. Vad var det som lockade dig med rollen? Musiken och det här enkla, det rena på något sätt som finns där, och kampen i livet. Kampen för henne också som mamma, att ja, hon vill ju verkligen inte dö ifrån sitt barn. En fantastisk produktion som vi kommer ut och resa med i Skandinavien. Göra Globen och Skandinavium. Första och andra i Globen och 21, 22, 23 november i Skandinavien. Så att sen så fick jag förfrågan om att göra en vecka i London. Det tyckte jag var lite häftigt. Och mer än häftigt, så att jag tänkte det kan jag nog inte tacka nej till. Hur har året och sommaren varit annars då? Aftonbladets Per Bjurman har ju utnämnt dig till årets popdrottning. Ja, jättekul, verkligen. Det har varit fantastiska konserter. Publiken har verkligen burit fram mig. Jag upplever också att jag har blivit bättre och bättre för varje konsert på något sätt. Sådär. Ja, den ambitionsnivån jag hade var rätt hög för att göra festivalspelningar. Och det har gett resultat. Vad det gäller produktionen och få med en dyr ljusvägg och allt det här. Jag vill att det ska vara bra, musikaliskt också. Så vi har jobbat, jag har haft audition på musiker och vi har jobbat fram det så bra det bara går. Och ha väldigt fin feeling och gemenskap i bandet och turnén. Och teknikerna är kanon och verkligen handplockat folk, så att säga. Det känns kul att det ger resultat. Sen hade jag väl lite tur att jag var den enda tjejen också ute den här sommaren.